Filmar du? Det var jag alltså. Vi kör den andra, den vanliga, okej? Nej. Fy fan vilken vidrig trapp. Åh, fy fan. Fy fan. Va, det var inte jag. Ja, Nej, det var kör jag. då. Nu kör vi någonting. Bam, bam, bam. Ba-bumba. Humba. We check out mine. Ja, jävlar alltså. Jag kan det fortfarande. Ja, och sen då? Nej, men sen är det slut. Sen börjar de prata och ha Ja tråkigt. men vi måste göra den låten vi sjöng nyss. När jag var ett vårdsvinsbarn. Jag kan inte börja. Nej det är såhär, du sjunger när han var ett vårdsvinsbarn. När han var ett vårdsvinsbarn. När jag var ett vårdsvinsbarn! Det var inte så... Det var krångligt, det var inte lustigt. Vi tog på som en Jag har blivit mätt av ängslig och fet. Trots hans tjocka sken. Och vilken skam! Vill helst byta namn. Vad betyder ett namn? Alla bort från mig skutta. Varje gång som jag... Nej Pumba, inte för barnen. Kan inte börja. Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Hakuna Matata. Gör att man blir glad. Inga bekymmer. Man blir lycklig var dag. En härlig fri. Filosofi. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Timon och Pumba. Hakuna Matata. Inga bekymmer. Man blir lycklig var dag. En härlig fri. Filosofi. Hakuna Matata. Och sen börjar de prata.